Vad gör vi? Jag kan inte då. Vi har nyss varit i Subway. Ja. Och vi har varit i stan och köpt. Ja. Och så tänkte vi köpa en. Och så har vi lekt med det här. Ja. Och så frågade jag. Vilka är det där vi är så gud? Då borde jag tro att vi tog någonting. För jag sprang ut här. Jag vet. Han kollade lite extra i bakom. Ja, i alla fall. Ja, då var det en kille som kollade avsnitt på Flis. Bara, okej. Okay. Ja. Och det var lite kul. Fick flickan, ja. Så då dog vi. Mm. Sen då väntade vi på bussen. Och så sen då ja, då var det jättevarmt. Och sen kom vi hem hit. Och så, sen har vi typ ätit Subway. Ja. Och så har vi en lek. Ja. Och lite på musik. Ja. Så du är Facebook. Där ja. Nu ska jag träna dig. Jag har ingenting att berätta. Nej, men ändå. Då. Vi bara känner mig igen. Okej. Nej, men okej. Imorgon, eller ikväll, då kommer jag inte göra någonting. Imorgon. Du kommer jobba. Ja, men det är inget du vet. Vi alla vet det ändå. Sen imorgon. Då ska jag handla lite, sen ska jag jobba ännu mera. Och sen, ja, sen på lördag, då ska jag jobba ännu mera från 2 till 10. Och så sen, då, nu dampar du så jävligt mycket på kameran. Då, sen, då ska jag på stadsfesten. Och se. Kör en banan. Ja! Yeah! Alla jular. Nej, men det är väl nog alls från oss. Och sen hamnar lite bajs här. Lite barnbajs på golvet. Ja. För det kastade upp en bebis i taket. Så läckte det ur munnen.